Tjejerna, välkomna till ett nytt avsnitt här. Extrainsatt. Dagsfärska nyheter. Det är att Kanye West, som de flesta känner till, väldigt känd i över världen och främst i USA då. Han är ihop med Kim Kardashian, och det som han ska göra är att han ska ställa upp i USAs presidentval. Jag vet inte riktigt. Det har varit ganska tyst om honom på sistone, och jag tror inte han har en chans. Alltså, kom igen. Det är antingen Biden eller Trump liksom som kommer ta det till slut, tror jag. Men vi får väl se. Kan det ha med Black Lives Matter att göra? I think so. Vi går över till nästa nyhet. Det är att igår så spelades en match. Lazio mot Milan. Lazio saknade sina två bästa spelare, eller anfallare rättare sagt. Filip Caicedo och Ciro Immobile. Och Zlatan spelade från start. Zlatan gjorde faktiskt ett mål på straff. Tveksam straff där, men det blev straff ändå. Zlatan skjuter den med högra foten i målvaktens högra hörn. Nej, i Zlatans högra fot i målvaktens högra hörn från hans sida då. Vänster framifrån Zlatan. Det är ganska lågt skott, hårt. Och den tar insidan av handsken och rullar bakom målvakten och in i mål. Så att det var ganska klumpig målvaktsingripande, men Zlatan får målet ändå. Tror jag inte kollat. Det har jag faktiskt inte kollat, men Zlatan sköt straffen i alla fall. Och sen till dagens sista nyhet. Oj, nu blev det hjärnsläpp. Just det. Sebastian Tadros. Det kanske inte är en nyhet, men jag fick reda på det just idag, för eftersom jag inte följer han på Instagram, så har han alltså dragit lasset till Stockholm, från Mariestad till Stockholm. Han har sagt hej då till alla i Mariestad. Och det känns som att det är en bra grej att göra, att dra till en större Sveriges huvudstad, och Stockholm är staden av möjligheter. Speciellt som han som har vuxit så mycket. Och det är najsare att bo i Stockholm, tror jag, än i Mariestad. Och liksom det öppnar upp nya möjligheter och så vidare. För där i Stockholm bor ju, här bor ju de största och flesta youtuberna. Alltså overall. Så att jag tror det är najsare att flytta till Stockholm. Och han verkar trivas redan. Jag gick in och snabbt och kollade på hans Instagram bilder och så vidare. Så att lycka till Tadros i Stockholm. Sist jag såg honom var i Stockholm. Det var i YouTube-huset när det var boxningsfighter. Men det var allt för nyheten idag. Som sagt, det är väldigt regnigt. Men det är nice att vara ute ändå. Men det finns bara bra kläder i dåligt väder. Det finns inga dåliga kläder. Så att om ni vill vara ute, klä på er. Puss och hej.